kuvaat sen? Joo, joo. Börja tidigt, jag rappade innan jag ens var påtänkt. Stå bläng på mig, har kämpat länge och är fåfäng. Jag åtänk, den dagen hatet går under. Jo, bevisas att livet har sina goda stunder. Ta mig blixt och dunder och storma varje place. Med den stora möppen famnar illa make a face. Tro på allt som sägs, här om ett liv här. Fast på riktigt är jag en dubbelt så big diva. Ta det tid att kliva in i min värld ett tag. Där är man kvar, jag har precis. Det är allt.